starten. Vi får titta igen nummer 8 efter första gången. Markus Eisenbichler. Ja, det är stark hopper. Han svever gott här. Men han är inte nog till att ta med sig här för Markus Eisenbichler. Ja, det första är ju så. Tänk på något konkurrens vi har. 132 meter alltså på. Går det 32 meter. Det skiljer lite alltså i denne gruppen som är här nu. Och här får det vi nummer 2, Kevin Second, Markus Eisenbichler.